God morgon internet! En sak idag ska vara min variant av mailtime Istället för som Casey nice och andra gör när en massa människor skickar saker till så köper jag dem själv. Eh, vi kan ju säga att det handlar om mitt oberoende. Eh, och Den första saken jag tänkte prata om det var de här som jag redan har nämnt, slippers, Fantastiskt litet, eh, litet skal. Eh, det här, eh, eller fodral snarare, jätteskön känsla i det här. Och när man då öppnar det så ser man de här slippad så här och de blinkar och det är jättefint. Och de här är supersmå, de är wife approved. Kattis älskar dem. Eh, och visst, hon håller med om att ljudet i dem är lite syntetiskt, men som hon säger det spelar ingen roll, för deras syfte handlar ju bara om att försöka dränka omgivningsljudet så att jag kan eh, så att jag kan sova gott. Och det gör de alldeles utmärkt. Så att så här långt eh, så handlar det då framförallt om komforten, de sitter jättebra eh, och eh, tre nätter in är det väl nu de har gjort sitt jobb. Det jag pratade om med de här det var ju just det här att, att vi idag har möjlighet att göra tekniken mer specialiserad, att man liksom drar åt det här lite smalare hållet igen. Och De här är ett typiskt exempel på det. De kan alltså, du kan inte prata i dem, du kan inte använda dem som mikrofon till din telefon, du kan inte lyssna på musik i dem, utan de har bara en enda uppgift och det är att du ska sova gott på natten. Bra grej! Eh, mer bra grej då. Ja, en gång i tiden så var det ju så att jag handlade, när jag skulle handla internationella prylar så gjorde jag det via borderlinks till exempel. Men det där har ju blivit nästan omöjligt idag vilket betyder att man får passa på att shoppa när man är utomlands istället. Eh, som till exempel då att eh, köpa sin nya Pixel 3, ja. Pixel 3 XL. Och jag kan säga att tittar man på features och funktioner och sådär så finns egentligen ingen anledning att köpa en ny pixel utan min pixel 2 XL hade fungerat alldeles utmärkt. Men vill man uppleva den här känslan av att friktionen blir lägre och lägre då är det fortfarande så att processorhastighet och och, och sättet som du kan interagera med mobilen på spelar roll. Behöver du vänta tre minuter på att den ska komprimera en video istället för att det går på ett par sekunder så gör det stor skillnad i hur du använder tekniken. Jag är fortfarande i det läget att jag vill att tekniken ska komma så nära mig som möjligt. Därför blir det en pixel-3. Jag kan passa på nu och slå ett slag för eh, Project FI också. Eh, tyvärr så är inte det här åtkomligt om man inte har en amerikansk adress, så att du får flörta med någon av dina kompisar i USA. Men Project Fi är alltså Googles virtuella mobilabonnemang kan man säga. Det funkar i typ 150 länder. Du betalar, jag tror det är, bassumman är 20 dollar och då har du fria samtal och fria sms över hela världen, hela månaden. Och sen så betalar du en, en dollarsumma per gig upp till, jag tror det är 6 gigabyte per månad. Och då är du på ett maxbelopp på 80 dollar. Sen efter det så är det gratis. Alltså du har fri roaming hela världen över. Det finns en övre gräns här, då, när du når någonstans, jag tror det är 15 eller 20 gig i dataförbrukning per månad, så sänker de hastigheten lite grann så de kappar den till 256 eller någonting, men det fortsätter att funka. Och det är faktiskt helt ljuvligt. För min del så har jag det här alltså i min pixel och då har jag ett eh, Tele2-abonnemang, ett fysiskt simkort som jag använder i Europa med obegränsad data. Och sen så fort jag är utanför Europa, i USA eller i Asien eller var jag nu är någonstans, så switchar jag över till mitt Project Fi istället. Och bara en sån här sak att ha ett amerikanskt telefonnummer som funkar alltid överallt, grymt bra. Men det är ju inte slut där. Och jag vet faktiskt inte riktigt vilket paket som innehåller vad. Så att vi, får, vi får se vad det blir av det här. Men efterhand som jag packar upp dem så ska jag då berätta lite grann om vad det är jag har skaffat för någonting. Och jag har ju då ett, ett antal olika bevekelsegrunder till, till mina teknikinköp. Vänta ska vi se, vi Jag har ju ingen kniv med mig här så att jag får kämpa med en korkskruv istället. Men ett av dem handlar ju om det här som jag är så noga med att för att, förstå, för att förstå tekniken så måste jag få den under skinnet. Jag måste liksom kunna använda den on a daily basis för att begripa vad det kan göra för mig. Åh oh shit vad stor den var! Älskling, hur ska vi få hem den här? Hmm. Det här, fan vad stor den var. Det hade jag inte räknat med. Det här är Facebooks Portal Plus, den stora portalen som de har lanserat. Och den här är alltså en, en skärm och en kamera och tanken är då att den ska stå installerad. I deras typexempel så står den i köket. Jag tänker att vi kanske ska ha den i köket och den lite mindre portalen nere i, i, i studion. Och att du använder det då för Facebooks mobilsamtal och du kan göra lite livesändningar och sådär med den. Eh, och det jag är nyfiken på här det är hur tusan Facebook tycker att man har... Du ser jätteskeptisk ut älskling. Jag vill inte ha det. Ja men vi har en extra, vi, vi löser det. Man kan täcka för den om inte du vill att man ska se vad du gör i köket. I alla fall. Eh, Facebook är ju otroligt personligt i normalfallet, det är ju kopplat till dig som individ. Och nu känns ju det här som att man då tar ett steg över till plats istället. Och jag är så nyfiken på hur det kommer att funka. Jag frågar man min kära hustru så kommer det inte att funka alls. Eh. Ja, vi får se. Jag är nyfiken på hur det, att, hur det kommer att funka, liksom vad det kommer att ge och så har den i köket. Men jag kan säga att jag hade inte trott att den, att den skulle vara så här stor. Det har liksom inte riktigt framgått. Det ser inte sån ut. Det blir bra. Det blir bra. Vad har vi med? Då har vi nästa paket här. Ja, och då har vi, men mina lurar har inte kommit. De som jag skulle prata om också tänkte jag. Här är den lilla portalen i alla fall. Den är ju avsevärt mer, mer hanterbar. Så det kanske blir så att det blir, att det blir den som står i köket istället och så står den stora nere i studion. Vi får se lite grann. Men det här tycker jag nu ändå är det roligaste. Den här har jag pratat om innan. Det här är Ankis Vector. Det är den här lilla roboten som ska tomta omkring och, och hålla dig sällskap. Och det är, så, det, är, det är en fysisk representation av Alexa eller Google Assistant. Um, den ska kunna svara på frågor till dig naturligtvis. Och som ni ser på den här gulliga bilden här, du kan viska till den och så viskar den tillbaka. Men framförallt så följer den dig runt i hemmet och, och är med dig lite grann. Och jag är så nyfiken på detta för att ni kan gå in och, och googla på en TED-video som jag tror heter någonting i stil med emotional connections to robots. Um, jag har ju märkt redan hur min relation till till Alexa och Google Assistant börjar förändras på så sätt att jag, jag kan inte låta bli att säga tack till dem när de har gjort mig en tjänst. Jag är superimponerad över hur de viskar tillbaka om jag viskar nu och jag ser fram emot det här att de ska börja kunna läsa mina, mina känslor. Men det här med att vi skapar en relation och ett band med, med robotarna också, jag är supernyfiken på var det ska landa någonstans. Eh, och I just den här TED-videon som jag nämnde så gör hon a very compelling case, som det brukar heta på engelska. Där hon pratar om hur vi en gång i tiden domesticerade olika djur och hur vi gjorde dem till våra husdjur på olika plan. Och sen har byggt mycket relationer till dem över tid. Eh, så varför skulle vi inte kunna bygga relation till en robot? Vector. Ankis Vector. Nästa vecka så kör vi den stenhårt och jag återkommer med rapport. Men frågan är vad mina New Hera hörlurar har tagit vägen någonstans. För det tyckte jag också var intressant det här med, som vi också har varit inne på, om hur tekniken kan förstärka. Men mer om det imorgon då. De dyker väl upp så småningom. Det här var En sak idag med mig Joakim Jardenberg. Hoppas du hittar någonting här du gillade och som du är nyfiken på att jag ska berätta mer om. Hör av dig i så fall. Vi pratar Facebook Portal, vi pratar Anki Vector, vi pratar Bose Sleepbuds och naturligtvis Pixel 3. Vi ses imorgon. Ha det bra.